Melanie. Vad fiskar? Vad fiskar ni för något? Fiskar och saker. Oj, akta dig, det är hajar där nere. Du får inte gå ner där. Akta dig upp. Jag badar. Oj, nej, hajen kommer. Haj, haj, haj. Bet hajen dig. Men jag kan gå till sjukhuset och ni får göra den. Va? Hi.